God morgon hörni och välkommen tillbaka till en ny vlogg. Nu så är Jossan och tvättar sitt hår i badrummet och jag ska dricka Red Bull. Idag så är det torsdag och vi åker hem på lördag. Nej, söndag fan. Så vi har torsdag, fredag, lördag kvar sen söndag. Åh vad jobbigt, jag vill inte åka hem. Nu går vi ner till poolen och jag är kroniskt självmordsbenägen. Så lätt ska jag skittaggad. Nu så kom de och bjöd på någon juice. Nice. Visst var den gratis va? Ja det var den. Jo, därför kände jag så jävla taskig. Jag bara, men jag kände också när du bara, no, it's good. Jag bara, men fan, hur kommer det jorda? Jag vet. Jag fick sån ångest. Jag vet inte vad jag tänkte. Det finns ju fler här. Jag tänkte, jag borde kanske någon annan kan ta den. Liksom. Ja, för att det är ju helt proppfullt där borta. Ja, men jag menar så. Ja, vad taskigt var. Fy fan, jag ska verkligen klunka hela nu så kan se att jag tyckte den var god. Ja. Alltså vill ni veta, det är typ jobbiga för att alla solstolar sitter liksom ihop. Vilket innebär att Jossan vill ha skugga, jag vill ha sol. Så vi måste liksom hålla på och flytta parasollet så att det står så här bara halva stolen liksom. Man kan inte flytta stolen heller. Jag tycker vi har löst det väldigt bra alltså. Ja, stolt. Det jobbiga är då att här är liksom solen typ bara från sidan. För det finns stolar där som är rakt framifrån. Och då blir det skugga i ansiktet. Något hem som hände igår var att jag tappade min vape i sanden. Så att nu är det fullt med sand här i. Alltså det är så jävligt skönt att gå och doppa sig när man är så fucking varm. Och lägga sig, torka, gå och doppa sig. That's like everything I do here. Nu har vi kommit upp till rummet bara för att kissa. Klockan är 10 över 1. Alltså tiden går så äckligt jävla fort. Jag får typ ångest. Annars är jag så här. Jag har alltid varit så här, fan klockan är bara 2. Nu är det så här, jag vill inte, alltså fan vad fort tiden går, jag fattar inte. Men det är säkert för att poolen öppnar 11, typ i råd och så gick vi dit typ så här. Mia är om 10, säkert upp 10. Men det som är nice är att man bara vill liksom gå upp fucking 8 och ta solstolar. För att det finns alltid lediga. Jag ber om ursäkt för mitt lilla breakdown i morse. Jag hade inte tagit min medicin. Alltså i förrgår, vi svarade typ i förrgår. Det blev väldigt mycket alkohol. Vad är du? Jag tycker att ta selfies. Okej. Okay. Ja, det blev väldigt mycket alkohol. Så då sen så kvällen så tog vi då en taxi. Bara, det finns ett stort supermarket. Och så åkte vi dit och så var jag fulla. Så ni kan bara tänka hur mycket vi köpte. Det här är då på riktigt en avokado. Den här är större än min framtid. What the fuck? Damn! Här. Massa Red Bull. Och choklad. Alltså, kolla fint. Och, alltså jag hittade min dröm. Och det finns också massa så här andra såna här former på flingor också i Sverige. Men alltså de här, mamma köpte de här senast, hon var i Spanien också. Alltså de är fucking goda. Så att jag köpte 2 stycken så jag ska packa med mig hem. Men det som är weird är att de här gick ut för över en månad sedan. Nej för fan, det är ju till. Den går ut om ett år. Då kan jag ju köpa massa, ja. Ska vi dra ner igen eller? Mm. Sen ikväll så tänkte vi fan ta och åka till ett shoppingcenter och shoppa. Woop woop. Ja, jag vill gå till Bershka. Alltså jag älskar. Jag ska den. Jag hade tuffat lite gott med sesallad. Ja, då tar jag väl också där då. Klockan är 3:30 och vi har satt oss i poolbaren och beställt mat. För att vi har varit jättedåliga på att äta lunch. Och så har jag ätit typ så här skitsen middag, alltså ibland med typ så 11 på kvällen. Och typ igår, jag märkte verkligen att all energi tog slut. Jag var helt så här weird bara. Så jag bara, men idag måste vi fan ta och äta lunch. Så jag beställde en veggieburgare med avskor, jag tog en annan dag. Och Jossan tog en pasta. Och en cola. Vet du vad jag märkte? För jag är alltid så här skitnoga. Jag bara, jag vill inte bränna mig, bla bla bla. Höll lite bra koll, men tror inte jag glömde att hålla koll på det här örat. Så det är fan asbränt på det jävla örat för att solen har varit så. Hur länge till ligger vi här då? Vi ligger typ i poolen till typ 5 då. För att det är fortfarande, alltså det är så, jag har ju alltid koll på det UV-indexet. Och det är fortfarande ashögt fram till liksom 5. Nästa gång jag köper centrumet, 22. Och det står tiden kan på året med trådsringar. Just det, för fan var Spaniens nationaldag idag. Så då hoppas vi att det är öppet. Hej dig, såklart. Awesome. Jag såg sån lilla my. Vi är uppe på rummet igen för att Jossan var så bajsnödig så hon kunde inte gå. Så nu var. Ja. Klockan är 16:45 och vi har kämpat färdigt vid poolen.
Så nu ska jag duscha, vi ska sminka oss lite. Jossan ska göra en unboxing för att köpa en jävla Gucci-väska igår för 25 000. Fuck. Sen så tar vi då en taxi in till shoppingcentret. Spännande, hoppas att det fan är nice där. Och att de har fucking bärska. Alltså jag vet inte om jag är den enda, men min hud blir alltid så fucking kaos varje gång jag är utomlands. Why? Förresten, min septum, alltså jag har tappat bort den. För att jag tog ut den typ första dagen. Jag bara, jag orkar inte ha den. Och sen så skulle jag då sätta in den igen igår så att det inte typ växer igen. Jag letar hela fucking hotellrummet, jag fan tappar bort den. Ja, även. Shit happens. Alltså jag har verkligen ingen jävla ordning i garderoben. Jag verkligen bara slänger in allting här. Där försökte jag vika lite, men det höll liksom inte riktigt. Nice. Tackar. Nu så har jag stresssminkat mig i världens absolut sämsta ljus. Så sorry för min smink, men jag gjorde mitt bästa. Jag fattar inte varför du sitter där. Du är mycket bättre än i varvet. Ja, men jag orkar inte stå upp. Klockan är 5:50. Vi förbereder med lite bubbel. Vi tänkte ta en drink i baren, men så tänkte vi spara tid. Så man blir lite så här taggad, va? Här har vi min outfit. De här byxorna, alltså det är typ mina nya favoritbyxor. Kort, yay. Och det här är linnet. Yay. Det är inte ofta man ser emos utomlands. Alltså, den här boken, den här har jag läst hela tiden jag varit här. Ja, jag läser det långsamt. Det här är typ den bästa boken jag någonsin har läst. Dels att det känns på riktigt som att det är typ jag och mamma som har skrivit den. Alltså det är brutalt, jag känner igen mig exakt allting. Sjukt, sjukt bra. Jag sparar mig liksom såhär, bara hur mycket kan jag läsa idag för att jag vill ha någonting att läsa imorgon, bla bla bla. Det handlar om en tjej och en mamma. Ni som följer mig vet hela min situation med allt. Det är typ det den handlar om. Och så ser man från bådas synvinkel, alltså mamman och dottern då. Alltså fuck vad bra den är. Första gången jag typ inte känner mig alls ensam. Det känns som att någon sätter ord på exakt allting jag och mamma gått igenom typ. Skitsamma. Jag har inte hunnit fixa mitt hår heller för att Josef sitter och kollar TikTok och stressat mig som fan. Va? Men jag har inte ens väntat på dig för det. Nej, okej. Okay. Hinner jag fixa mitt hår då? Bara lockade på 2 minuter. Okej. Okay. Kan du inte sova med lite? Jag glömde bort min sig. Hade det inte varit intressant om jag och mamma skrev en sån här bok? Jo, gör det. Visst. Mm. Jag och mamma tänkte det. Vi ska inte kanske just så här, men vi ska fan skriva en bok om allt. Jopa. Tycker jag låter en jättebra idé. Visst. Japp. Jag läser den. Ja, det trodde jag fan aldrig om mig då. Gå inte i skolan när ni ska skriva en fucking bok. Jag vill skriva en Harry Potter fanfiction bok. Ja. Okej. Okay. Ja, igår så tvingade Jossan med mig i alla de här dyra butikerna och så köpte hon den då. Det var för fan billigare den här resan. Alla är olika intressen. I'm happy. Ja, du vet, ibland så tänker jag har ju fan shoppingberoende. Sen så tänker jag på dig, jag har fan åkt ur och inte väskshoppingberoende. Skulle aldrig någonsin köpa en dyr väska. Tänk dig väl att när man är 30 har gått i en ekonomisk kris. Jag bara, ja, men jag slösar upp alla mina pengar på väskor då när jag var... Du tänker att du investerar i dem. Men jag kan ju sälja dem sen då. Nu så då, jag har fått leva ut mitt intresse och verkligen såhär njutit av livet de åren. Och blir då fattig, då får jag ju bara sälja väskorna. Mm. Det är också den att man vet faktiskt inte om man dör nästa vecka. Exakt, precis. Man går gott där och snålat. Tänk om jag typ hade sparat alla, exakt alla pengar jag känner med. Och så dör jag och så har jag liksom alldeles fått utnyttja dem. Ja, helt otroligt. Exakt. Alltså, varm bubbel i ett sånt här glas, det är då fan inte gott alltså. Åh, vad äckligt det är. Ja, det var faktiskt vidrigt. Vi ska bara ta några bilder och sen så tar vi boken tax. Hoppas nu då fan med att det är fucking öppet. Ja, men det kommer det vara. Jag tänkte, alltså, ska vi inte ha en reservplan, vad gör vi annars? Vi går hem lite super. Yep. Ja. Perfekt. Det var bra där, wow. Usch, verkligen där. Uff. Åh, du satt på dig, fint. Ja. Som att aldrig sätta mig svart innan. Wow. Let's go and do some shopping. Fy i helvete så äckligt jävla mycket folk. Jag hatar människor. Här har vi bärska i alla fall. Åh, här har vi snygga byxor. Kolla den där. Kolla! Här har vi ju min stil på kläder. Den här var fan, den är cool. Alltså de här är det. Domma! Wow! Alltså 5 minuter, jag har redan hittat en hel del och det har ju uppenbarligen hon också. Yep. Men jag måste, det här är bara byxor för att byxor måste jag testa tröjor. Alltså det här, det blir bra. Men vem fan pallar att testa tröjor? Dom där. Jävlar. Det är fan inte min grej med kjol. Snygga.
fan vad fräna de var. Det där sugröret kämpar på för fulla fan. Ja, det är det. Nu har vi satt oss på ett jättelugnt ställe. Alltså det är inte typ en människa här. Och så har vi tagit en drink för att jag fucking flippar. Och med sig hemskt ut. Och nu får vi något annat. Oh, thank you. Fint. Fint nötter också. Alltså jag, alltså speciellt när det är mycket människor. Alltså det bubblar upp inom mig. Och jag vill spitta. Så en drink är välbehövlig, så kan vi fortsätta sen. Och som plåster på såret så ska vi min lin som är i helvete. Som går väl ut av fucking jobbigt. Och det blev typ inga jävla byxor för att jag flippade på allt så också. Nu laddade vi upp en drink och så hoppas jag att jag mår bättre sen. Så tog vi margarita. Jag fick i alla fall med mig en del ifrån värsta. Så det är alltid något. Jag har druckit så här mycket. Alltså det här känns som att det var ren fucking sprit. För att jag blev så fucking påverkad. Damn. Jag skulle precis säga det till dig att jag fattar inte varför blir man ens glad av alkohol. Så alltså antingen så blir jag antingen, visst jag kan bli glad eller så blir jag jättedeprimerad av det. Så du är deprimerad nu? Ja. Nej, jag skojar. Det är väl för att jag är som att jag får 5 minuter av hej jag vill dö och sen får jag 5 minuter av jag älskar allting. Ja, så här. Det är vad som heter. Mm. Mer alkohol. Mer alkohol ska jag, nej men shopping köpa någon typ smycken eller något. Den så like mer. Hur många fingrar håller du upp? 6. Och smakar reda vodka. Nej, tequila. Har vi olika eller något? Min smakar typ ingenting. Jag känner typ ingenting. Är det typ själv? Eller så är det bara placebo. Jag vet inte varför det skulle vara det. Men... placebo. För att jag har hajpat upp margarita. Nej, vet inte. Tequila eller någonting. Ja, nu är det bara att hoppa loss då. Då kommer man inte ens tveka. Ja, sen, jag vill köpa trosor för det. Så man går och köper alla de där 5 byxorna jag testade på bärska. Septum. Oh my god, ja, jag hittade fucking septum. Okej, titan. Alltså material titan jag fan varit ute efter. Undrar om den här. Kommer du ihåg när jag på riktigt var 14 och köpte sådana? Var det 14? Ja. Helt random, vi satt på att snacka om min syn. För jag tog ut mina linser, den är så fucking dålig. Så kom jag på det, det är efter min ätstörning som jag fick dålig syn. Därför vill jag bara säga att fuck vi ångrar min jävla ätstörning. Då hade jag haft bra synsättning typ. Alltså jag uppskattar så jävla mycket bara kunna se. Men det var efter min ätstörning som jag slutade se. Så att, då vet ni det är en biverkning. Ät mat, annars kommer ni bli blinda för resten av livet. Hade jag vetat det så hade jag fan tagit andra beslut. Vi är tillbaka på hotellet igen och har beställt in varsin drink. Margarita. Fan, det är ju ett flott. Jag är så nöjd över dem. Alltså, det känns ju typ olagligt att blanda medicin med alkohol. Det känns verkligen fel. Mm. Okej. Okay. Klockan är fan 9:50. Vadå, du tittar på det? Fy fan! Okej. Okej, nu är ljuset hemskt. För att det finns fan ingen jävla stans här inne där det finns bra ljus. Men jag tänker att jag ska ge en liten haul för er. Så ni vill se vad jag köpte. Vart är min alkohol? Åh, fy fan. Vi kan börja med Björbrigitt. Någon smyckeställe. Där köpte jag då en septum piercing. Eftersom jag tappar bort min. Alltså rent, jag har typ 20 stycken hemma. Jag åker hemma om typ 2 dagar. Men det är, jag vill ha den. Nice. Den här kostade 9-10 euro. Euro, ja. Nice. Sen inne på Bershka. Eller Levitt. Alltså jag testade massa byxor. Jag älskar typ alla. Men sen så, alltså jag fick flipp där inne. Jag ville bara borta ifrån. Så att jag sket då i alla jävla byxor. Ah. Och så tänkte jag bara om jag har typ, jag hittade en väska också jag vill ha. Jävla, skitsamma. Fuck off. Det jag fick med mig i alla fall var en tröja. 2-pack. Inte för att jag typ någonsin lyssnar på. Den var cool. Jag ska sätta på mig alla kläder sen så att ni får se hur de ser ut på. Den här kostade 15,99 euro. Sen så köpte jag, skittråkigt, men jag köpte en bara svart kofta. För att jag har en sån här från Chiquelle som jag, alltså jag lever i den. Jag är sån, okej, men jag har en tröja, vad fan ska jag ha en till för? Men jag gillar någonting så ska jag ha flera av det. Den här tog jag i M. Vad fan händer? Jag är väldigt nöjd med den. Asskön. Och den kostade 19,99. Okej, så. Ja, oh, just det här har jag fan glömt bort. Ett skärp. Alltså det känns som att jag, eller alltså det här skärpet jag har, alltså det är lite det enda jag använder. Så nu köpte jag de här som bara liksom ett hål. De här är två. Den här kostade 7,99. Nice. Och det var allt inne på Bershka. Och sen så att jag hittade en massa fina byxor. Men hade jag bara varit lite fullare så hade jag köpt. Sen då på Claire's.
älskar den här fucking butiken. Man hjälmade så jävla mycket roliga saker. Alltså jag hatar det ljuset mer än min fucking framtid. Jag köpte armband. Alltså de var jättefina. Och billiga. Jättefina. Jag är inte sån, alltså jag tycker det är fint med typ såhär silversmycken. Men jag gillar, alltså jag vet inte, det känns inte min stil. Så de här är asnice. Jag gillar typ att ha på mig såna här typ dygnet runt. Sen, alltså det här är jag så jävligt nöjd över. För att jag letar som en idiot efter såna här. Mindre fucking ringar. För att jag älskar att ha typ lillfingret. Och här uppe. Alla andra ringar ju sån här som man bara, de passar på här. Dels att jag tatueringar här. Så då stör mig att ta ringar över det här. Så då blir jag här. Så det är några som var fucking perfekta. Jag tappar min navel förresten. En orm. Den här passar perfekt på mitt lillfinger. Eller ja, hej. Eller typ här eller något. Och sen ett trepack. Jag är asnöjd för att fan jag lekt som idiot hela jävla tiden. De här kostade 5 och de här kostade 8. Sista affären, Sara. Fan, förlåt jag hatar Sara. Nej förlåt, det är inte min stil på kläder. Alla andra har sina kläder där. Gud, vad dryg jag lät. Jag köpte en, fan vilken tråkig hon. Jag köpte en bara basic svart t-shirt. Jag tänkte, men jag har typ ingen, men jag har 2 stycken basic svarta t-shirtar. Men jag vet inte, det kändes bara som att jag kanske inte hade någon som ändå är lite längre. Och den var asskön. Och den kostar 6,95. Och det var allting jag köpte. Nice. Jag är nöjd i alla fall med mina ringar. Sorry att den här hallen varit typ världens sämsta ljus. Det finns inget jag hatar mer än fucking dåligt ljus. Och nu sitter jag och pratar på som jag har mening att leva. Klockan är 22:24. Vi ska ta och beställa mat. Alltså... Vi har lite beställt mat typ varje jävla kväll. Beställt fucking Uber Eats. Och ligga och kolla på film. Att ligga i sängen och käka, då slipper man sitta där med en restaurang och de bara, smakar allting bra? Ja. Vi har dock ingen aning om vad fan vi ska beställa. Och det här är det jag menar, vi är så jävla sega på att, alltså jag vet inte. Det var tur att vi åt lunch idag i alla fall. Man behöver mat. Mat är så fucking viktigt. Och man blir fan blind om man inte äter. Jag ska gå och ta bort mitt smink också. Nu är jag jävligt taggad på min septum. Alltså det känns som att en del av mig saknas. Om mitt hål växt igen nu så kommer jag gråta. Gud, jag tar på pannkakor till frukost. Hej, oh my god, jag saknat dig. Jag kommer ihåg när jag var liten, alltså jag, eller liten yngre. Jag tyckte att septum piercing var det fucking fulaste som fanns. Men jag älskar det. Fan, den här kanske är jävligt liten. Så, den här kulan. Oh my god, fuck vad jag kommer bli sätta på den med naglar. Hatar det. Kom igen, brorsan. Fuck, den går inte in! Jo, nej. Aj, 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 aj. Fuck. Fuck, den går inte in. Okej, jag ska bara trycka in den i min näsa med våld. Yay, jag fick in den. Den här var dock mindre än min fucking framtid. Fan, vad det svider nu för att jag tryckte igenom den. Okej, vänta, Jusson. Nej, nej. Visst var den nice, den här tröjan? Oh! What? Eller så här, off-troller. Wow, gud, vad så snygg den. Den var jättenice. Jävlar, det var nice. Ja, du. Var stolt över den, du. Ja, jag är supernöjd. Du är det. Var stolt. Jag ska vara stolt. Var stolt. Ja, jag fick inga byxor med mig hem, men jag fick den här tröjan. Den ser ut som typ exakt alla andra mina tröjor i min garderob. Men det gör ingenting. Woo! You get the best. Oh, world. Mixing all together. Oh yeah. Ja, så alltså jag köpte då en ny septum piercing som till och med är för liten för 100 fucking kronor. När min andra har legat där hela fucking tiden. The fuck, jag kollade ju där. Ja. De där 100 spänning hade jag kunnat fucking köpa en drink för. Fan, jag hade så snål, men det var så fett störande. Motherfucker. Alltså det här, hotellsängar. Har de fucking lim eller någonting? Eller varför måste jag kämpa för mitt liv? Vad? Åh, för upptäcket. Alltså det är så jävla skönt att de hittar här varje gång. Att de liksom inte håller på och ringer och bara hittar inte. Var är porten? Det är skönt. This is sweet potato. Normal potato. Tror du den är det? Ja, den är min. Okej, som är sån. Och sen har vi lite... Oj. Några, vad fin den var. Den var faktiskt det. Vad fin den var. Alltså vi satt och letade ute på 100 år bara vad fuck ska vi beställa för att det är så jävla svårt. Ja, alltså utomlands bara. För det första när man inte fattar språket. Allt står på spanska, hur fan ska man veta. Men vi hittade någon som stod såhär, veggie burger. För att allting var ju stängt nu också. Ja, jo tack. Så vi ska käka, kolla film och sova. Så det var allting från den här vloggen. Tack för att ni har kollat. Vi syns i nästa video. Okej. Okay.
Puss och kram, bye bye. Heaven! Mm.